har varit väldigt rolig att kolla på. Man har suttit lite så här bara... Vi hälsar er hjärtligt välkomna till det sjätte avsnittet av Fjällstugan, programmet där vi djupdyker in i skidåkningens värld. Och ni undrar kanske vart David Fjäll är någonstans, och han befinner sig ju på hemligt träningsläger inför satsningen i Kitzbühel nästa år. Men jag sitter inte ensam här idag, utan Hans Olsson är tillbaka. Yes. Hur är läget? Det är bra. Jag tycker att det är medvind i alpina världens, eller i Sveriges alpina värld. Jag tycker att det är god feeling. Och med mig är det jättebra, om det var det du frågade. Men det känns bra. Härligt. Kul att vara här. Lisa Hörnblad, bekantning från avsnitt ett. Ja, hur går det? Hur känns det att vara tillbaka och hur går rehaben? Det känns skönt att vara tillbaka. Rehaben, den rullar på också. Veckorna går liksom. Härligt. Mm. Två bekanta ansikten som ni känner igen från förr, men vi har ju också ett nytt, men som jag fortsatt är säker på att ni känner igen. Välkommen Mattias Hargin. Tack så mycket, kul att vara här. Det har ju varit en utmaning att du var ju en av de här gästerna som jag ville ha fort som attan hit i programmet, men det inte varit helt enkelt. Men nu är du här. Precis, det har en del resande, så vi har haft lite kontakt och försökt få in något. Nu tajmade det perfekt här precis innan jul, så kul. Jag har följt avsnitten på håll och kul att få vara med. Så ja, det blir en rolig. Vi känner dig framförallt för din karriär i fartdräkt. Vad är det egentligen som smäller högst för en Kitzbühel-vinnare? Är det den segern, eller vilket ögonblick tar du med dig som mest från karriären? Man har ju fått den frågan några gånger, men det är ganska lätt. Alltså jag skulle säga att det är Kitzbühel, alltså segern när man fick kliva upp det. Sen har man självklart väldigt mycket roliga andra grejer, men den dagen, det man jobbar så mycket för att få stå högst upp. Så självklart är det väl det största och starkaste minnet. Det är inte en helt dum pall. Nej, det jag brukar skoja med Hirscher där. Man hade väl 131-1. Tog han en gång. Har du räknat på statistiken faktiskt eller? Nej, det har jag inte. Men det är inte många gånger man tog han. Så jag var ändå så här, var nära. Som bara, där fick man ju. Men också med Neureuter så... Självklart kul och härliga grabbar bevis, så man hade ju önskat man kunde göra fler gånger. Men det är ändå många som brukar dra den här att jag har ju slagit allt som var jag bäst i världen. Du har ju slagit Hirscher, ja. Han var bäst i världen. Det är det jag brukar säga. Det ska jag säga. Du har ju lagt skidorna med den där radien på hyllan, men du är ju fortsatt högaktuell. Berätta lite grann om projektet du pysslar med nu. Nej men precis, jag känner mig väl inte helt klar med skidåkningen. Jag tycker det är väldigt roligt att åka skidor och har försökt skapa något vid sidan av där jag kan få fortsätta åka skidor. Så jag har jobbat vidare med många av de partner jag jobbar med genom åren och har ett projekt, en videoprojekt och foto. Jag åker friåkning. Mycket ner i Schweiz, Engelberg, där jag har varit mitt andra bas under många år och kommer resa över jorden på andra ställen. Ställen jag inte hunnit se och alltid velat besöka och åka skidor på. Så det är mycket resor planerade. Men vilket sätt, jag älskar att åka skidor och kände väl så här, jag vill inte helt släppa all skidåkning utan hur kan jag göra för att få fortsätta göra det jag älskar. Och då är det väl att bygga kring fotofilm och jobba med partners på annat sätt än när man racear och bara ska åka snabbt. Så det är lite annorlunda omställning, men också väldigt roligt och som sagt kul att fortsätta vara ute i bergen och åka skidor. Kommer du att tävla några där? Nej, jag ska inte säga nej allt. Men så här, jag får frågan så här, skulle du börja tävla nu? Så fan, nej, jag känner mig ganska klar med tävling. Ja. Och om man väl ska åka sån här typ av skidåkning så kanske man vill göra det när det är så fint som möjligt. Åka till ställen man vill, inte så här välja en morgon när det är flat, ljus, hårt och isigt och bara, nu ska du åka ner här där det är som brantast. Mm. Då kan man... Jag tycker vi har rejsat lite genom åren. Man kan få välja det som är mysigt, ja. Framställa det som ser ännu bättre ut. Välja själv, tycker jag. Men vilka fantastiska bilder. Mm. Ja, men jättehärligt. Och det här är ju från nu, eller hur? Precis. Vi är sedan oktober, men egentligen var det november här när vi drog igång på riktigt med det snö. Sen förra veckan var jag nere i Engelberg också och åkte. Så haft en ganska tur start på, också på filmprojektet. Det är roligt när man levererar bra och fina grejer. Så det gäller att vara med oss där också, samma som på rejssidan när man sliter. Nu kanske det är mer att jag jagar snön än att försöka undvika snön. Men när ni klättrar upp, jag såg den här lilla klättringen ni gjorde upp på. Det ser ju skitfarligt ut. Det är brant. Där var vi inrepade.
Jag gillar egentligen inte klättra och hålla på, men den var lugn. Det ser väl ut. Får du säga det? Det är skitfarligt. Du ska inte trilla, men... Du har guidning med där. Ja, där var det. Det som ni visade där, det var förra veckan vi var ute på en tur. Och för säkerhetsmässigt så hade vi två guider med oss. Så det är ingen bara att jag... Så det är säkert. Mm. Och för er som vill kolla på Mattias projekt som han håller på med just nu så finns det länk under här. Framförallt om ni kollar på YouTube så finns det länkar under. Vi ska gå vidare och kika på veckans världscup. Och vi ska börja med att blicka tillbaka till helgen och där var det ju skikrossåkarna och Sandra Näslund som fortsatte sitt korståg på prispallarna och även Alexandra Edebo som var fyra. Och igår tisdag, då var de i Arosa i Schweiz och där var ju Viktor Andersson på pallen men återigen då Sandra Näslund och Edebo även på fyra så tangerat personbästa på henne. Och det har ju varit fler framgångar också i helgen i Peking i den blivande OS-backen om man då kan kalla ett hopp för en backe. Så hade vi ju Sven Thorgren på en fin andra plats och Jesper Tjäder som klämde till med en tredje plats. Och starka framgångar egentligen över hela förbundet, vågar man ju påstå. Och jag måste ju fråga, du känner ju Sandra Näslund sen innan. Ni är ju nästgårds, olika gamla, eller hur? Ja, exakt. Vi spelar fotboll som små och så har vi tampats i backen sen vi var så här. Så att vi har verkligen umgåtts på sidan om backen och haft mycket lägertävling hela uppväxten. Hon tog ju sin 34:e pallplats igår. Vad är det som... Då var det ju alpint då, när vi åkte. Så hon började ju alpint och jag menar, vi har verkligen tampas hela tiden. Mm. Men jag är inte förvånad att hon gör det så bra som hon gör. För hon har ju varit med på några träningsläger just med fartsägen och er och kört. Ja, exakt. Det var ju när förbundet började samarbeta där så var hon med oss och körde lite fart. Utbyta lite där. Vi körde skikross med dem i fjol. Det är bra att spränga lite gränser. Hur var det för dig att köra skikross? Ja, men det är annorlunda. Man trodde kanske att det skulle vara lite närmare än vad det är, men hoppen är väldigt annorlunda. Men superbra träning. Alltså rollers för oss, jättebra träning för fartåkare. Så att det var bra. Man springer lite gränser som sagt. Hon är ju rätt snabb i starten. Ja, starten hade man inte mycket att säga till någon där. Nej, det var dåligt. Och vi ska också säga det att det bästa svensk i kinesiska Taiwo så var det ju alltså Oskar Elofsson som var bästa svensk med sin sjunde plats. Och då pratar vi om puckelpisto, parallellpuckel. Och innan vi går in på alpina tävlingarna som var här i helgen så ska vi faktiskt kolla på ett klipp som vi har fått av Kristina Hultin, den gamla förbundsbekantningen och åkarbekantningen. Spännande. Tränarbekantningen. På plats. Alltså om vi säger så här, världscup, du har ju inte en chans att göra något utan stavar. Alltså, absolut inte. Nej. Idemo Jano, sretno. Palio štap, ostale bez rukovice štapa. Pek. Dame i gospodo, cijeljeni gledatelji... Enligt Lisa var det ju omöjligt utan stavar. Hehe, kan ju räcka till en tredje plats i alla fall. Har för övrigt sett syskonen Kostelich träna GS utan stavar i Brant. Det gjorde inte bort sig, så att säga. Så Hans, din Sölden-insats blev just nu lite ynkligare. Ja, jag påstår inte att det var bra. Jag sa att den var riktigt dålig, vilket den var. Men jag försökte ju rädda han lite där. Ja, det var inte ditt fel. Tappa jag har inte haft en advokatfilm här, känner jag egentligen. Men alltså, det är klart att hon vann med 1,90 med en stav. Det är kul för henne. Trea va, eller? Ja, hon kom trea till slut. Hon visar bilden om vann här. Hon led igen. Ja, men jag får ju fika Sölden igen och brantare svår. Ja, det är en helt annan nivå. Liksom. Det Nej, så är det ju. Det är svårt. Kodja tappar ju dock staven också i Sankt Moritz här i helgen. Exakt, och nu var det alltså dags igen. För det här var ju ändå ganska gamla bilder då när Janica upplevde. Såg ni också det på sidan, just stämningen i backen med liksom pyro och det var stimmung. Ja. Och den här tjejen, Kodja, som ju alltså vann då Super-G:n i Sankt Moritz i helgen. Hon tappade ju, eller kastade staven där i sluttampen. Vad säger du om insatsen, Lisa? Ja, nej, men det var ju som vanligt när hon åker. Det var ju fullt ös. Hon röjde ju på rejält och det var ju... Jag är fortfarande lite såhär skraj när hon åker. Jag tänkte såhär... Alltså, det var nästan tillbaks lite nu något år. Alltså, i början, ja, men vi säger 2-3 år sedan, då var hon ju verkligen så här. Sen tyckte jag ju fjolen, men man börjar se lite stabilitet. Ja. Nu är det tillbaks till
Men det kanske var hon har haft en lite dålig start, kände att nej nu. Och sen så när man, som hon gjorde, hon skakade av sig stan, bara, hon tappar stan så bara istället för bara ja, bara ja. Åker en halv minut och försöker bara ja, hur tänkte du där? Det skulle jag säga, men jag vet inte, ja, hon vann i tävlingen, det hade ju kanske inte jag gjort, men jag tyckte det var jättemärkligt. Det är inte lätt. Alltså, men hon är one of a kind. Ja. Men just utan stav, det är ändå imponerande. Det är inte lätt. Alltså, så här, jag verkar inte åka till prestation. Exakt, det var det jag försökte fram. Det är inte lätt. Nej, men sen, det är imponerande. Jag vet inte hur det är med fart, det kanske är, men jag vill vara slalom, då vill inte tappa staven. Det där var ju bara att gå tillbaka. Jag minns Byggmar tappade staven i Val d'Isère när vi hade en kvällstävling där. Och man bara stod på start och såg det. Man bara, nej fan, alltså, nu är det kört. Och sen körde han så här, man bara... Men det är nästan som det, därför han kände som det släppte, alltså, men eftersom det är typ kört så bara körde han. Ja. Och så gjorde han så i världens åk. Alltså på träning hade man ju aldrig, hade man ju aldrig gjort det. Men då så här, i slalom känns det verkligen som man behöver stavarna, men fixar. Men, så det här är också imponerande. Mm. Jag tänkte på svenskan. Ed Annewitz, som gjorde sin världscupdebut, blev alltså 23. Mm. Vad säger du om lagkamraten? Jättebra. Alltså sjukt imponerande. Sen var det kanske inte sån stor surprise eftersom att hon gjorde det så bra på Europacupen veckan innan. Så jag var ändå ganska förberedd att hon skulle göra det bra. Men det var skitkul att hon höll lite trycket och liksom vågade göra samma sak som hon gjorde på SM. När man gör sin världscupdebut i Hans, eller sin världscupdebut i fart Hans, vad går genom de flestas huvud? Jag tog mig ungefär 18 sekunder innan jag körde ur. Är det så stor skillnad på ESO? Nej, ja, men alltså jag kastades ju in i Kvitfjäll, vet jag, för jag vann ju junior-VM i Maribor och så bara, men nu ska jag köra världscup för jag är så himla duktig på fart, tyckte min då strykcentrare. Så han kastade in mig i Kvitfjäll och när jag kom dit och såg backen så var det så här, finns det sådana? Alltså, i alla fall på här sidan ska jag säga, är steget från fiskstämningen till världscupbackar så sjukt stor och prepareringen och allting. Så för mig var det ju så här, oj, vad har jag gett mig in på? Lite grann så. Hur imponerad är du av Vidas insats? Superbra. Att framförallt, vi såg ju som Lisa säger, veckan innan de vinner en Europacup före Wendy Holner och Worley, då vet man att nivån är hög. Mm. Men just det där, alltså slå ihjäl världscupspöket, att när du kommer till besiktning på världscup, du ser Godja, du ser alla de andra du har sett på tv, och då våga gå in och ta för sig. Mm, att det inte blir så här, oj, jag kan... För hon kommer säkert se att du på start har sett på tv hur de andra åker, och det är så lätt att få respekt. Oj, jag sladdar hon i den kurvan, då ska ni också göra det. Mm. Men jag tyckte att hon gjorde det riktigt bra. Det kändes som att det fanns resurser kvar också att ta av. Så att det mentala är imponerande av. Jag håller med, imponerande. Och som sagt, det är skillnad att gå från Europacup upp. För det är andra saker som händer. Det är tv-kameror, prata preparering, åkarna. Och även fast det var konkurrerar med någon på Europacupen, världscupåkare som kanske kommer dit och inte tar det på lika stort allvar. Man gör som träning eller hur det är, även fast man alltid på race vill prestera. Men så är det skillnad. Så det är imponerande. Man önskar man haft en sån världscupdebut. Så man kommer in och inser det. Det här är inte så svårt. Nej. Istället för att man slet och sen fick jag slita innan det väl gick igenom. Men så imponerande och jag hoppas det kan ge mer. Mm. Och fler svenskor som... Eller förlåt, vill du säga? Men det är så fascinerande att jag tycker att det är så kul att hon åkte i Europacup. Det är exakt samma backe, exakt samma liksom. Men jag kan... Allting är så annorlunda ändå. Man hade velat ha hört liksom upplevelserna. Samma backe, allting, men... Det är något annat. Lite fler reklamskyltar och lite mer publik. Mm. Det var ju fler svenskor som presterade bra i helgen. Då tänker jag bland annat på Anna Sven Larsson. Tvåa i St. Moritz, parallellslalom. Mm. Förvånad? Nej, det är jag inte. Jag hade lite grann på pappret hade jag ju hon och Vlova. Men tänker på hur ganska enkel och lätt backen är. Och som med deras längd vet att de är en av de få som klarar att gå över käpparna riktigt bra. Och det är därför jag funderar på om Schifrin kanske stod över den här tävlingen. För att jag vet att hennes manager killen Albrecht verkligen tänker efter då, hur ser vinstchanserna ut på en sån här. Jag tror att de kalkylerade med att nej, vi kan nog inte vinna den här tävlingen mot varken Vlova eller Sven Larsson. Mm. Det är så jag tänkte, tror jag hon tänkte lite grann. Och när jag såg tävlingen också så jag har svårt att se att Schifrin skulle slå och köra ifrån dem där. Mm. Det jag har tänkt på också, när jag såg på sändningen så pratade de lite grann om att det har mycket med storleken hur man kan boxa bortkäppan eller inte, men jag menar, du är ju inte den längsta som var på världskuppen, men likväl så boxar du verkligen med framgång. Mm. Hur ligger det till egentligen? Ja, men jag tycker alltså, självklart är det kanske en lite fördel. Du kommer över flaggan och lättare kan se, men sen har det också varit lite snack bara för att det helt plötsligt var några långa, så här, framförallt på här sidan som var så här, man behöver bara vara lång för att åka bra. Sen visade väl i fjol, vem var det som vann Oslo-racet? Schwarz gick väl in och vann där.
för det är inte helt fel. Och då var det lite kul att se att han tog, ja, men levererade där, så då kunde man slå hål lite på det. Sen är det självklart kanske en viss fördel, men så är det alltid, alltså fördelar hit och dit. Dock var det väldigt imponerande när man såg finalhitet på dem. Det levererades bra åkning. Fick lite flashback till åren när vi värmde upp inför VM-teameventet. När vi låg och tränade och jag drog upp och kollade tiderna, så såg jag Anna var typ nästan snabbare. Mm. Jag måste höja mig nu. Men då höjde jag mig. Men då, när jag satt och kollade, tänkte jag så här, shit, det här hade fan varit svårt att hänga med. Är du förvånad? För i början så var det ju bara killarna som boxade. Men nu är det ändå ganska många som ändå gör, eller det är många som gör det med större eller mindre framgång. Men är du förvånad över att så många har anammat det här? Nej, jag tyckte det var lite konstigt att inte fler gjorde det tidigare. Framförallt för tror jag de behärskar. Men det krävs lite träning och våga. Och sen kanske man inte ville gå in och förstöra race. Och när inte några fler gjorde så behövdes det inte. Men så fort någon började så krävdes det. Och då, de visade det. Jag såg på träning Anna för, ja, men innan hon började på race att hon behärskade. Men så lite förvånad att inte fler kanske började snabbare, för det är snabbare i slutändan. Men har det inte blivit en lite konstig sport på något sätt det här också? Att så här, det är flagg, det är GS-flagg och så... Alltså jag håller inte... Det är lite udda, tycker jag. Det är mer att det är så här, flyger flagg och jobbigt att träna på också. Ja, men jag tycker ju parren är väldigt rolig, och sen när det faller snabbaste vägen ner, hur man än gör, i alla fall är att man går över, så tycker jag det är bra. För jag tycker att det skapar en viss kritik från olika håll. Jag vet många stjärnåkare som har varit så här, ah, men det är inte... Det är inte rätt sätt, det är det där skidåkning eller, ja, men så här, ja. Men däremot vore det kul kanske när man kör parrace att variera avstånd. Alltså, så, för banorna har blivit väldigt enkla, raka, så du bara kan så här, åka så här, bum, bum, bum. Det är imponerande det man ser, ifall du kan behärska det när det är en rundare bana, längre avstånd, så kanske ha en viss variation. För det tycker jag är det enda tråkiga med parr nu, att de bara, det blir nästan helt spikrak och ja, viss där. Att man som vanliga fall kan få sätta lite variation. Att en tränare kanske som på slalom eller GS-race går in och sätter banor, ja, då kanske han får gå in och sätta. Sen när det gäller mycket mät och hitta det rätt i backen för att det ska bli jämnt, men det kanske skulle kunna i fall gå att variera. Mm. Det är ändå en liten så här, process nu att det har gått från att gå runt, nu börjar alla tacka. Det är ju så här innan man kanske hittar. Precis. För det som man hade som test i fjol var just det här att man har ungefär, jag menar, 60-70 startande, sen kör man kval då, ja, om vilka som faktiskt kör race. Det var ju ganska många, och det kommer de ju köra som ordinarie format nu även när herrarna kör parallell storslalom, att det blir kval en i vardera bana, sen totaltiden går vidare. Och jag menar, det var ju ganska många otippade namn. Och det var ju en ryska som jag vet, jag tror Ekaterina, tror jag heter i förnamn i alla fall, som ju körde, jag tror hon nådde till kvart och sånt där. Mm. Aldrig talas om. Hon körde suveränt. Så det är ju... Ja, men det är ju jättebra. Det är ju bra att det kommer in igen. Men jag kan förstå din tanke att det blir lite så här... Det känns som att den fortsatt formas på något sätt. Mm. Ja, den är ju, det tycker jag verkligen. Men det är ju en annan disciplin också. Nu kan man säga Sarasin, fransosen, som vann i Alta Badia 2 år sedan. Mm. Det var ju typ de poängen han har tagit fram tills nu. Liksom. Mm. Man lever kvar på sin startplats på grund av det. Liksom. Så det är ju en annan sport, det är det. Mm. Och jag tycker att man borde... Jag tycker rent arrangörsmässigt, som jag jobbar som arrangör, att man borde stänga och köra det här mer som en uppvisningsserie. Och ha en cup i det, men man kanske stänger den för topp 30 slalom eller någonting. Mm. För det kommer inte att bli intressant om inte, nu inte har Hirsch slutat, men om inte Myhre och de största stjärnorna är med. Mm. Om man startar en ny disciplin. Nej. Men tror inte alla vill vinna en cup då? Jag menar, folk kör fortfarande kombi. Utan att den har särskilt mycket stjärnglans. Jo, men som arrangör, nu Stockholm ställde ju in här. Oslo har ställt in, det blir för dyrt, det kostar för mycket. Det är för omständigt att arrangera mer kval och allting. Du måste betala för mycket till åkarna och allting, så det går inte att arrangera. Mm. Så vad tror du nyckeln är då? För att... Stänga tävlingen så att det är mindre startande och bara köra för stjärnorna. Eller... Det tycker inte jag. Jag tycker ju liksom skitkul i Sankt Moritz att alla får testa och köra. Alltså, just att det bara är så här slalom och åka. Alltså, jag hade velat köra på här. Men det blir ju inga tävlingar då, för vi har ju ställt in Stockholm här och Oslo. Så det är bara att välja, antingen kan vi köra så, då ställer vi in och då blir det inga tävlingar. Mm. Fast det är rättvist för alla. Och ställer in är ju för att det blir för stor påfrestning på backen, eller? Nej, för dyrt. Okay. För dyrt att ja, men då får man kanske köra som Sankt Moritz, smacka upp dagen efter en Super G, alla är där, Jag tycker det är bra likt Alta Badia, för man ska ett sätt att de ändå kvalet är på GS-racet. Alltså, du kan det köra det med slalom också. Ja, men i år kanske man ändrar med det de har gjort. Ja, och samma slalomrace, att man då skulle gå på att topp 20 från racet eller vad det då blir, kliver in. Det är väl ett färre kvalsätt. Sen blir det för omständigt att ha en, när det är så få tävlingar, att ha kvalrace och det tar tid. Och för åkare som ändå har ett stort program och reser mycket,
så tror jag det är svårt. Jag håller ändå med dig. Alltså just att ändå möjligheten finns för de som vill. Oavsett om du är super-G-åkare eller störtloppsåkare. Sånt där, så att... Det är ju inte slalom. Nej, så att... Nej men det finns ju ingen möjlighet eftersom det finns tävlingar. Vi ställde in dem nu för att det är för dyrt. Så att det, ja, fast finns... det är ju ändå 7 tävlingar i år. Eller fem inte tävlingar. På här sidan. Nej, det är ju två parallell. Det är en, den är ju Alta Badia och Chamonix. Så att det finns ju onekligen möjligheter. Två stycken, men vi ställde in två succé-tävlingar både i Oslo och Stockholm för att det blev för dyrt. Och tre för damerna. Så att det, någonstans måste det finnas ekonomier som arrangerar. Ja, men vi kan inte ha, och så om man pratar city-event där det blir då en tävling, för du har ju liksom inte en storslalom-tävling dagen innan där du kan kvala ifrån. Och då måste du ju ha kval, och då blir det för dyrt. Mm. För det är ganska märkligt att man ställer in en Stockholm-tävling som var en succé, publikmässigt, arrangörsmässigt, allting. Men kan det inte vara, det är för dyrt. Kan det inte vara schemamässigt? Är det bara pengarfrågan eller kan det också vara en schemagrej? Ja, för det fanns väl lucka i mars och de insåg att Hammarbybacken inte skulle kanske klara att ha de här 140 kvalåken i mars? Nej, i grund och botten var det en ekonomisk fråga. Okay. Alltså att man inte vill, ja, man vill inte ta den ekonomiska risken att arrangera det för att det är för dyrt. Och... Men jag skulle bara flika in, jag tycker det är tråkigt. Det var ett steg att de nästan ville satsa och göra en cup av det, fler tävlingar. Det var ju nära, det pratades mycket. Mm. Det var ju många som bara, skulle inte fortsätta för att köra paracup? Och sen så drar de ner istället, alltså vågar inte, så det blir så här mellanting på det hela. Jag tror de hade behövt våga satsa för att det skulle bli. Sen är det mycket runt omkring, men tycker jag. Yes. Vi ska gå vidare med herrtävlingen, och det var ju, jag ska kolla dit. Det var ju herrtävling i Val d'Isère som egentligen då skulle avgöras i lördags, men vädersituationen var ju minst sagt besvärande, och du var ju i Ting, som är egentligen berg i berg med... Precis, jag var där. Det visade jättemycket snö, så jag åkte faktiskt till Ting för att åka skidor och sa att det var oroväckande att jag var så nära världscupracet. Men som sagt, det var storm i två dagar, så det var väl hela fredagen, lördagen såg det väl ut som på bilderna. Jag var helt insnöad och i Ting, precis bredvid, så det var inga toppenförhållanden. Vi låg ner på hotellet i två dagar innan man väl fick komma upp i backen. Så det där känner vi igen från Val d'Isère. Det var väl förra året ställde de väl in slalomen också på söndagen, såg ut så här, och det var fler år. Två år sedan när det snöade enormt, det var ett svårare race där. Så lite otur, men skönt att de fick till det. Men nu jublar du. Förut så var det så här, nej, inte det här. Och nu bara, ja, nu blir det powder. Ja, men det var ju det. Min tanke, det var faktiskt lite rolig. Det hade ju nästan snöat en meter. Och planen var lite, vi gjorde en grej i Ting, en reportagegrej. Men planen var ju att åka lite puder bredvid världscupbacken när de rejsa. Det hade varit lite kul att filma och bara visa kontrasten hur man, att man faktiskt uppskattar det på ett annat sätt än de som var där innanför. Nu blåser det bort för mig också, men ja. Härligt. Mirre på pallen, Hans. Sjukt bra. Vad tyckte du om tävlingen i stort? Nej, men det var så alltså, sjukt spännande. Jag och Maria satt och skrek här i soffan när de körde, speciellt andra åket. Men att mig överraskade att Myhrer var så långt fram i den här typen av, när det var den bansättningen och allting. Jag vet inte vad du säger, men det såg harvigt ut. Alltså, det var inte en bana man inte var i form i. Nej. Alltså, då hade man slitit. Nej, jag såg mig själv kunna åka riktigt bra. Det var svårt, imponerande. Men... jag tyckte det påminner lite om, jag håller med, imponerat att den presterade så pass bra när, som det såg ut. Och det har varit en backe som inte har varit favoriten även fast han var på pallen för två år sedan. Mm. Men jag skrev till honom också, först och främst att jag var väldigt imponerad. Men att det påminner lite om det racet då. Att det såg ut som så här, han dansade ner på ett ganska enkelt sätt. Det såg inte ut som det var så här högsta växeln. Jag tror självklart att han gick fullt, men det såg lätt ut. Och det alltså, lovar ju mer. Och det är ganska skönt att göra ett sånt race och vara tvåa. När du kanske inte känner själv att alltså, du bombade sönder backen. Så det är lite kul att se. Så jag tror det kan komma fler bra race där som, i backar som passar han ännu bättre också. Men flagga lite, ni ser ju på pallen, head, 1-2. Mm. Det är något som har börjat stämma där, tror jag. jag tycker också, ja, come back. Jag tycker också, jag tänkte ju där när jag satt och kollade. Jag bara, nu vinner, han vinner. Mm. För jag trodde inte Pinto skulle... Det är fel att säga en toppåk att han inte skulle hålla. Men jag tänkte så här, det var så pass svårt. Han skulle bomba femma publiken. Tänkte att det här blir en uråkning. Så två ändå coolt. Men vad är det som händer med Panther då? Han missar topp 30 i Levy och nu står han här som segrare. Vad blir du klok på? Nej, men jag vet, det har ju varit lite omställning för dem. Det är lite nya prylar, pjäxor och grejer. Men också kanske lever inte backen som passar han bäst. Men sen... tillfällighet, första race, jag vet inte vad som händer uppe, jag tror bara lite tillfällighet. Men däremot, jag hade inte toppan på vinnare här efter det racet. Men sen har han väl kommit igång och jobbat in sig, för han passar väl den backen mycket, mycket bättre. Men jag tyckte det var också det man såg i hans åkning, likt Myhre, det såg väldigt lugnt ut det under fötterna. Så det är väl något de har hittat
på ett sätt också, tror jag. Men intressant. Och jag tycker det är värt att nämna Gross 3. Mm. Alltså också en riktig comeback lite. Han var skadad och slet i fjol och kul att se. Det är vi är jämngammal, så det är... Ja, för vi pratar ju mycket om... Vi gillar ju att prata om de här som up and coming. Alltså Noel och Håka har väl inte up and coming. Han har varit där ett tag. Men det är ändå ganska tre etablerade åkare som är där uppe. Slalom är nästan den grejen med högst medelålder nu, om jag inte tar fel. Ja. Tänker jag. Äldre än störtlopp också, alltså. Ja. Jag vet inte, titta, för något år sedan när Mari Matt och de här körde så var det högre i slalom. Jag vet inte hur det är nu, men jag tror nog inte att det är långt ifrån. Du tror inte? Det är, man ska inte underskatta rutinen. Du kan backarna, vet vad som krävs. Så, ja, det tyckte jag som man såg mycket på Myra, att så här, han visste vad han skulle göra där. Ja, han visste verkligen vart han skulle gasa. Då var det enkelt. Mm. Många som bommade. En som inte har lika mycket rutin men som imponerade var ju Kristoffer Jakobsen. Du har ju ändå varit i samma träningsgrupp som honom nu i 3 år. Ja, nu säger jag att fortfarande. Ja. Nej, du är fortfarande med. Ja. Nej, men är du förvånad över att Krille nu har varit 6-6 i de 2 inledande slalomtävlingarna? Nej, det är inte förvånad. Alltså, Levi kanske är mer troligt att han skulle prestera så bra. Valdesär är en svårare backe. Men det jag tyckte var kul att se hans åkning. Såg ut att han var lite smartare, behärskade, hade lite... Ja, men kunde gå, gasa, bromsa lite. Mycket smartare åkning. Så jag tror de här 2 resultaten kommer att betyda jättemycket för honom. Så han har en jäkligt hög högsta nivå. Och med lite resultat i ryggen tror jag det kommer att börja trilla på mer. Så kul att se den utvecklingen. Jag tror lite baseras på han har slitit med lite skador de sista 2 åren. Och även fjol, han hade väldigt ont i foten. Det är svårt att prestera på max då. Även fast han visar att han hade det. Så nu tror jag han haft, vad jag har hört, en ja, men, helt skadefri, stark och är där han ska vara och är på väg uppåt. Björn Ferry sa ju i Vinterstudion att han inte fattade det här när han snackade om 70-80%. Kan du hjälpa honom på traven och förklara vad Krille menar med 70-80%? Jag tror inte han vet själv hans 80-70-80%, men det är väl lite hur man går in. Hans känsla var det, och det jag skojade med, jag skrev ett sms till han. Jag tror du ska ha nöjare med din 80%, så då är du på pallen snart. För jag menar, det är väl också att man själv har varit lite smart, för man får se till ja, med sin egen åkning. Man tog sig ner mycket, det är det som krävs. Då kan du inte, alltså, du kan inte bomba så hårt du kan i alla race. Du måste vara lite smart och spela. Och det har väl varit en nackdel med Krille. Han har haft så jäkla hög hastighet, men han har inte varit lika bra på att justera. Så hans 80% är fullt tillräckligt att leverera toppresultat mer än det här. Så när man lär sig justera och förstå lite, så kommer mer resultat. Men jag tyckte det var en väldigt rolig tanke där, och jag skojade lite med honom. Men jag tror det är bra att han börjar känna själv också, så att den känslan. För någonting som jag kan bli lite, fel att säga förbannad, men besvärad av, när man först liksom, jag upplever ändå att man kanske inte i själva rörelsen, de som begriper skidåkning på allvar, men att liksom att det nästan blivit lite så här skrattat åt liksom Krill, att han alltid kör ur liksom, att han lite grann som Byggmark. Mm. Men nu när han bevisligen har, nu var det ingen tillfällighet när han var 6a i Levi, utan nu är han ju 6a igen i sån här typ av hang, och jag hade exakt samma känsla som du. Mm. Att det här blir svårt för svenskarna, ja, när det var krok och kring, ja, och liksom såg inte skönt ut någonstans, för jag tänker ändå rytmiskt är bra, men att man inte liksom heller lyfter upp han nu när han bevisligen gör någonting som är riktigt bra, så är det fortfarande liksom halvjummet. Ja. Jag tror att det är lite så här, för mig är alpin skidåkning så sjukt mycket självförtroende. Och Krille hade tekniska kunskaper, alltså fruktansvärt fort, men han hade inte självförtroendet att lita på den åkningen. Att den skulle räcka. Att det räcker. Liksom. Nej, precis. Så då blir det så här idiotåkning. Liksom. Att bara, och så bara, men då bränner man ur. Liksom. Mm. Men nu känns det som att okej, det räcker om jag gör så här. Liksom. För han kan åka fortare, men han kanske inte kan åka jättemycket fort och komma ner. Mm. Men det gäller att hitta... Det är det liksom som gäller att förstå. Det är fler som kan också. Alltså, ja. Där. Det är det som varierar. Alltså, det gäller att hitta en nivå som... när du kan trycka. Och, när du, och det är de dagarna när man själv känner när du inser idag passar allt. Då kan du kliva. Och det är de när det gäller att hitta lite nivåer. Ja. Men jag ska ju också bara säga, apropå urkörningar, de lägen här kört ur, det är ju när man har startat med högt nummer också. Mm. Det är ju svåra, alltså när det är uppkört och du måste ladda för att ta 30, det är lätt att du kliver en urkörning, så man ska inte beskylla för många där, tycker jag. Mm. Mm. Härligt. Vi ska ta och kolla till svenskarna i Svenskollen. Vi ska kika till Europacup-damerna, de svenska då givetvis, som fortsätter att imponera. Och för en som har vunnit Europacupen i 2
Du får berätta. Du hör, nu får du liksom klappa dig själv på axeln lite grann. Du har ju faktiskt vunnit delcuper i Europacupen. Ja. Ja, nej, men det är skitbra. Det är många tävlingar kvar, men alltså, det är en tuff cup. Det är jättebra att de håller sig så högt uppe. Det vi kikar på är alltså totalställning då efter tävlingarna som var i Andalo i Italien. Och vi ser ju med glädjande nyheter att Sara Rask är två och Ida Dannewitz är trea. Och Nadine Fest då, Österrike, leder. Många pinnar i december. Det måste man ju säga. 333, man, det är bra. Ja. Och jag hörde lite riktigt att Ida skulle gå för totalkuppen, så det blir kul att se vad hon... Mm. Ändå också kul just på Ida där, att det är poäng i slalom, det är poäng i storslalom, super-G och kombi. Mm. Imponerande. Hon är väldigt allround. Vad tror du är skidåkare? Ja, vad är det som gör Ida Dannewitz så pass allround och kompetent? Nej, men hon är, som jag säger, en duktig skidåkare och då... Alltså, sen är fart en sak, handlar jättemycket om fart, det är slalom jättemycket, men hon håller en hög nivå på det mesta för att hon är duktig på att åka skidor. Vad tror du, om du får låtsas vara tränare åt din lagkamrat nu, vad tror du krävs av henne nu de kommande åren för att ta så här, nästa ytterligare steg? Nu har vi visserligen tagit i världscuppoäng då, men vad tycker du hon ska tänka på nu framöver? Ja, men svårt, för jag vet inte riktigt vad jag har fått känslan innan är att hon inte riktigt har vetat vilket håll hon ska gå. Det är ganska tufft att hålla igång alla grenar och det hyllar jag. Jag tycker det är skitkul om man klarar av det, men jag tror att hon och ingen annan vet riktigt nu vilket håll hon ska gå eller om hon ska satsa på hela. Så att det blir väl kanske lite mellanår nu. Och alltså... Känns som Sankt Moritz kanske kunde varit en lite sån här vägledare. Ja, det var det är någon tränare som i alla fall kommer göra så här. Japp, yep, följer med mig. Ja. Bara, ja, men det är ju så man får inte välja själv. Det är så här. Ja, lite så är det. Alltså, det behövs ju någonting. Så det kanske var nu Sankt Moritz att så här. Jag är lite rädd för den där grejen faktiskt, att här fanns det världscuppoäng. Slalom var inte lika kul nu, men jag tror att hon ska fortsätta köra slalom så länge som möjligt. För det man ser ofta, om man ser på min blivande fru Maria Petelholm, bästa säsongen hon gjorde i slalom, då hade hon 6,0 i super-G-punkter. Så att ofta så följer kurvorna med fart och slalom varandra åt. Liksom. Så det är så jävla lätt att nu går det bra i startlopp, skit jag slalom, eller nu fick jag till slalom, och skit jag i farten. Så att jag tror att man ska köra så länge man kan, utan att bli bekväm. Liksom, att... För det är lite av ett unikt problem nu, för nu är det ju Ida, det är Tobbe Hedström, och med tanke på vad Olle Sundin gjorde i kombinationsslalomen där, alltså riktigt bra, det var ganska namnkunniga åkare som faktiskt var snabbare än bara ett slalomåk. Men den problematiken har vi kanske inte haft riktigt de så här 5-6 senaste åren. Det är väl liksom, jag menar, av herrarna, André körde dubbelt och räknar man parra så är det väl tre av annars är det väl typ Kajsa senast som körde kombi super-G-störtna på storslalom, och det är ju ovanligt, i alla fall för svenska ögonsätt. Det tycker jag verkligen, det är ovanligt. Men det är något jag tycker du håller med, att alltså, försöka hålla bredden. Det är väl ett av misstag jag känner att man själv gjorde eller under vägen, var att man släppte det för lätt. Man fokade bara slalom tidigt. Och det var mycket lite mitt eget, men också tränare, för att de såg att här fanns det potential. Så man, då var vi så brett lag och vi presterade över alla fronter, så det behövdes inte åka på alla ställen. Så det var så här, fokus där. Medan jag tror att om man vågar hålla i fler kommer det alltså ge längden i alla discipliner. Men sen så ska vi inte säga att det är inte lätt alla discipliner. Det är i alla fall inte tävla, men nej, träna. Men hålla igång och träna. Det ger. Fast det är inte så lätt träning heller, så här, men rent praktiskt också. Alltså, nu är Ida också lite mellanlag. Hon är med i mitt speedlag idag, men förra året var hon ro på cup, då åkte hon bara teknik typ. Så det är lite praktiskt så här, vilket lag man hamnar i, vad tränarna vill hamna. Ja, alltså, vårt lag tränar ju väldigt mycket fart liksom. Vi tränar slalom. Jag kan tänka mig att tränarna också känner så här, okej, nu har vi kört fart och så ska de packa fram slalomkäpparna och dunka upp en barn. Det är skitjobbet det. Det är jag var ju faktiskt farttränare. Jag såg klipp på Köll igår. De var ju att panga slalom. Ja, superbra. Helt rätt. Absolut. Först tänkte jag så här, gud, får man ju inte säga. Men jag tror att han har, för tittarens upplevelse, har han speedat upp speeden lite grann. För jag scrollade bara så bara, det var lite snabbare hastighet. För det, jag bara, jösses. Nu skickar man direkt till slalomveckan. Men annars, drömmen är ju att köra alla discipliner och inte behöva träna, utan bara ha på race-schemat. Du bara var med och klipper. Ja. Du gäspar och sen är ni nubblar. Då är du inne i tempo, då är du bara köra, då tänker du inte så mycket. Vi har pratat lite grann om Kristoffer Jakobsen, vi ska göra det lite grann igen. För nu är han ju faktiskt inne
topp 30 på världscuplistan. Jag tror att han är rankad 24 och jag tror att han nästa världscuptävling, om ingenting händer, så är han då 20. Mm. Vad säger du om hans resa? Ja, men imponerande. Det var ju, han var väldigt nära att slå sig in topp 30 i fjol. Det var runt Madonna. Låg och vägde lite. Han har varit innan. Men det är därför jag är imponerad nu i Val d'Isère. Han gick ut med 31. Mm. De lägena när man är precis runt 30, det är psykologiskt jobbigt. För du vet... Ja, men jag tror de flesta tänker alltså så här, att ja, lite poäng kan hjälpa. Alltså, några poäng, då är jag ute, alltså, då är man borta igen. Mm. Så därför är det skönt med resultat han gjorde. Visar styrka att han gör det. Men också att han nu får lite marginal. Du behöver inte tänka på det lika mycket för du startar 20 eller 24. Men du vet, när du ligger 28-29, ja, det är få åker som inte tänker på ja, men det är, och speciellt om du ligger där och bara så här, men kommer du bakifrån nu när han har liksom vind i sel, han är på väg uppåt och han startar då, var det nu 21, 24 eller någonting. Ja. Så då är det en helt annan situation. Som säger, han är inte ett försvarsläge längre. Mot, när han startar 31, ja, då är det så här, okej. Okay, några pinnar nu bara, ta det lite lugnt du här nu. Och då är det så jäkla lätt att man blir försvar och så blir det inget bra alls. Liksom. Man ser ju på så många åkare som ligger där 28, 29. Man ser ju på dem där de tänker bara, sen kom vi till nästa kutt i 15. Då börjar man tänka igen. Så han är frizon nu. Nu är det bara skickat i 15. Sen har du samma. Det ska du ju verkligen ha cred för. Du är ju en av de åkarna som varit absolut längst topp 15 i världscupen. Vad är liksom receptet för att hålla sig bland de här topp 15 rankade åkarna? Ja, svårt att säga. Försvara sig bra. Försvara sig bra. Stabil åkning, inte bränna ut så mycket. Långsamt. Nej, men, ja, under många år så låg jag pass... Alltså, det var inga reflekterande. Jag låg aldrig nära att åka ut. Man låg där ute. Det var en låg hela tiden och tittade uppåt. Mm. Sen blev det skillnad nu sista åren när man då inte presterade och du började hamna nära. Alltså, då kan du lätt börja tänka. Men det känns som att jag ändå låg relativt tryggt och tittade uppåt hela tiden. Men det är... Alltså, det var ju att man var så pass stabil och så levererade resultat efter resultat och på ett sätt ja, men smart i åkningen där, men sen man hade kan man inte önskat... hela tiden tänka på så här alltså slutändan är väl ändå skidåkning. Ja, verkligen, man verkligen. Start, man men det är, och när man säger smart, faller jag säger till egen del, det var ju också jag försökte bli så alltså, gå för kuppen något år och då gäller det att prestera ja, men inte enskilda race utan en hel säsong. Det var det som var hela målet hela tiden. Sen kom man aldrig dit. Men det var det jag sa till mig själv. Inte att försöka att leverera en hel säsong. Sen gäller det när man har lägen för pall eller vinst att verkligen gå fullt. Men det gäller att bygga upp en åkning som där du kan vara nere 10 av 10. Och det var ju så när Kostlik och några man. Alltså, istället för att man bränner ut 3. Alltså, då är du ju borta. Men... Om du får titta in i spåkulan, hur bra kan Kristoffer Jakobsen bli? Jättesvårt att säga, men han har jättemycket potential och har visat hur snabbt han kan åka. Och särskilt som han har tränat med en, han har ju varit lite som Myhre, haft den där extrema högsta farten. Så jag tror du kan nu ge lite extra vind i seglen de här resultaten. Så ska det bli kul att följa resten av vintern. Så får han bara fortsätta trycka på som han kan. Och igår så hade vi ytterligare en storslalomtävling. Det var ju i Courchevel i Frankrike där Sara Hector återigen tog ett steg men i rätt riktning. Ja, nej men alltså jag fick känslan när jag satt och tittade på den här tävlingen. Nu håller det här på att liksom bli en sån här lite lavineffekt i alpin Sverige att Myhre är bra, Krille är bra, Dannewitz kommer, Rask är bra. Helt plötsligt så Anna Sven Larsson är bra. Helt plötsligt så vaknar Sara Hector också till liv och känner så här, men jag vill vara en del av det här också liksom. För om man jämför det här åkningen för med Sölde så var det så här, nu rullar hon ju in som hon kan helt rent och bara... Alltså det syntes att hon ville vara med också. Liksom. Det var lite annan attityd tycker jag. Mm. Riktigt bra. Mm. Verkligen. Jag tror jag håller helt med dig att resultat föder fler resultat. Man blir sugen när lagkamrater presterar. Mm. Och det tror jag är samma där. Vi har ju tävlingar till helgen. Vissa smyger igång redan på fredag. Och först så är ju damernas... störtlopp, Super-G och kombination i Val d'Isère. Inga svenska åkare där tyvärr. De har ju planerat att köra Europacupen i San Pellegrino. Som nu ser väldigt snöig och tråkig ut. Exakt, inställd. Mm. Kanselat då. Respass på dem. Men jag fick rapporter om att de följer plan och kommer inte då att tävla Val d'Isère. Men vi kommer däremot ha svenskar i dina gamla jaktmarker. Val Gardena Grön. Jag var i kontakt med dem. De är ju sjukt laddade grabbarna. Jag vet, Felix körde jättebra i Lake Louise. Han har varit magsjuk och allting. Mm.
Så han är ju i form. Och sen Köll har ju fått, tror jag, ett riktigt självförtroendeboost när han var 20 i Beaver Creek. Att nu kommer han till en tävling och så känner att men det här är inte omänskliga grabbar jag tävlar mot. Och så när han ser inte Adrian Tå eller någon som har sett som ordöl, ja, men han spelar i Beaver Creek, då ska ta han här också. Liksom man flyttar den mentala gränsen helt plötsligt, att allting utanför poängen är helt plötsligt inte okej när man en gång har gjort det. Så att det är cool. Mentalt superviktigt. Coolt att se Beaver Creek. Väldigt. Vad är det som gör Valle Gardena så speciellt? Det är en av de flackaste backarna i världskuppen och kanske en av de farligaste. Berätta. Hastigheterna är jättehöga och till ögat sett när du åker i backen, och man, för många kommer dit och åker fritt, men det är inte så speciellt. Liksom. Men när du går i 120-130 blås och så har du hela tiden hopp och allting, så att som kamelpucken, där är det ju, det är en sån här no-fall zone som vi brukar kalla att du får inte göra fel där, för då blir konsekvenserna väldigt, väldigt stora. Där du hoppar över 60 meter och du är 4-5 meter upp i luften, så det finns ju ganska många olyckor som har hänt där. Så att det är flakt, lätt på pappret, men farligt och vad ska man säga, spektakulärt i alla fall. En av de roligare backen att kolla på. Just trängen, nederdelen med alla kamelpucklar. Jag tycker det är en riktigt rolig farthelg att kolla. Man säger bara minsta lilla misstag där. Så att det brukar vara ganska annorlunda namn också som placerar sig högt. Det här är väl typ Steven Nyman och är det Goldberg? Nyman har ju vunnit 4 gånger, vet jag. Men amerikanerna är ju bra här. Hilde vann ju med en sekund i fjol. Oh, Jesus. Jag kan ju berätta det. Amerikanerna bor ju alltid hos samma familj, en italiensk familj. Där, vars mamma då är uppe på Team Hospitality i en sån där folkdräkt jämt. Och hon har ju liksom då en ritual med varje amerikan som gör debut här då. Så liksom sätter hon sig i knät och berättar för amerikanerna hur man ska köra den här backen. Och då förklarar hon alltid att man ska köra den här backen precis som man handskas med en kvinna. Man måste vårda den med respekt, men med len och fin hand. Liksom. Och de menar väl lite att just kurven och allting med terrängen och allting är ganska farligt där. Mm. Men samtidigt måste du vara väldigt fin och bra känsla där. Det var väl helt klart din favoritbacke? Ja, lite grann så. Jag vet inte om man kan göra några paralleller. Ja, precis. Och det är ju de här som ska göra det. Alexander Köll presenterar sig ju på allvar. Om man inte gjorde det på VM i fjol, så onekligen i Beaver Creek som vi är inne på innan. Felix Monsén hoppas vi kanske lite grann se mer av än vi gjort tidigare. Ja, absolut. Jag tror att på pappret skulle jag säga att Felix kan åka fortare än Alex i den här backen. Alex är ju en mer brutal åkare, där, orädd, liksom, respektlös. Så här krävs det lite mer finkänslighet och lite mer lite pianokänsla. Liksom. Jag tror att Felix är lite bra där. Eller lite bättre. Olle Sundin är också en sån här åkare som har känsla. Sen kanske han inte har riktigt mer erfarenhet i farten än så länge. För att nej, men är det någon backe som passar sudden, ja, så precis. Tror jag faktiskt att det är Valle Gardena, för han är smoothie. Och där, man vet ju aldrig den här backen, för det är så fort minsta väderomslag eller solen går bakom berget efter start nummer 35 eller vad det är, så blir det alltid omslag i snön då. Så med rätt temperatur och rätt omslag åt rätt håll kan det gå väldigt fort med högt nummer där. Mm. Vi ska vidare. Den startar till... absolut sist också, sa jag. Glatt. Ja, typ 74. Där är det starkt. Då är det plogat. Den är rävig, alltså. Jag gillar det. Vi ska vidare till ett annat hang i Italien, Alta Badia. Mm. Och det vankas storslalom och parallellstorslalom. Vi kommer säkerligen få grafik här också. Men Hargin, du har ju Alta Badia som en av dina favoriter. Varför då? Vi har haft någon slalom till här nu, men sen hade vi alltid en träningsperiod där vi alltid var med GS-grabbarna i Alta Badia. Det är typ Torens bästa hotell. Grymt kaffe, bra mat, alltså man bara njöt och var där och tränade bara. Sen är det en av de roligaste GS-backarna att kolla på, alltså, tycker jag. Topp, jag kan inte komma på vilken mer. Adelboden, men den är rolig. Alltså, och titta på. Och inte bara bo. Så det ska bli skitkul där också. Följ den här efter Valle Gardena. Se hur Mats... det är en backa han gillar. Det ser ju så brant ut. Alltså, det här är ju 3D. Men man ska säga så här, alltså, den är inte en av de brantaste konstant, men det händer något hela tiden. Eftersom ni ser hela backen svänger, så det är så här, det lutar och sen kommer du ner till en sväng, då, ja, men det händer saker hela tiden, så du får riktigt aldrig slappna av. Och sen, det är ju nederbiten som är lite flackare, men då är du ju så pass trött så det bara sprutar syra i benen, så då tror jag inte man slappnar av ändå. Så då ska det bara... Jag ser mig själv kunna åka riktigt, riktigt dåligt. Men jag vill faktiskt ställa. Sista långsväng. Och de börjar durra lite. Och de ska göra det för svensk del, det är ju Mats Olsson och Mattias Rönngren. Vad har vi för förhoppningar på de här två herrarna, Lisa Hörnblad? Ja, tro på Mats. Mats brukar ju åka bra där. Mm.
Var kom han i parran i fjol? Oh. Han vann året innan. Mm. Han kom tvåa, tror jag. Jag tror, jag är osäker, jag tror inte han var på pallen faktiskt, om man ska vara ärlig. Men det får vi kolla i fjol. I fjol. Nej, men jag tror verkligen på Mats. Jag tror han är lite, jag hoppas att han är lite revanschsugen från sist. Så jag tror att han kom ut och var lite laddad. Mattias Röngen tog ju poäng i Bibi Creek, Hans. Mm, jättebra åkning där. Superkul att se. Alltså, det var så här, jag inte, det var länge sedan jag såg Mattias åka, och när man fick se det där, man bara, fan, det har hänt mycket på den tiden man har varit borta från. Live, det man har sett live då, men det var riktigt kul att se. Senioråkning, världskuppåkning så att säga. Mm. Vad är kan ta en lång. Vad är svårigheten då när de kommer från Bibi Creek och en viss snötyp och sen ska in på Alta Badias hang? Ja, alltså jag åkte ner, jag körde slalom ett år i världskuppen där, och då åkte jag ner när det var världskupp preppat för storslalomen då, och det är ju, alltså det är brutalt hårt i alla fall då. Jag vet att de använder mycket vatten där, och det var ju liksom som ett pansargolv så där. Och så Bibi Creek, det är ju greppigt, det är sol hela vägen och det är oftast bra sikt och allting. Här är det ganska mörkt, det är brant, det svänger och hela tiden som Mattias säger då. Men Bibi Creek tyckte jag man såg, det var många som, alltså det hände grejer tycker jag. Det var många som åkte dåligt, många som, det var en, då såg man att snön påverkade. Jag tycker inte man såg så mycket alls med den där dimman. Ja, där kommer någon. Ja, men det är ändå ljust och lite öppnare och enklare. Det blir ju en omställning i snön. Alltså, nu har de ju hunnit, alltså när Valdesär blev inställt och inte fick den så har de ju hunnit träna och kommer ju anpassa, men det är ju en skillnad, så det kan göra en liten skillnad i statlista på några åkare som man är garanterat. Mm. Vi ska gå in på vilka förhandsfavoriterna är i tippatoppen, men som kommer då på fredag. Och glöm inte heller att vi nu är igång med själva plattformen. Det är alltså www.fjallstugan.tv. Där kan ni nu gå in och registrera era bett, men mer om det här på då fredag när vi släpper det avsnittet. Vi ska kolla på sändningstiderna som väntar i helgen. Vi börjar alltså redan på fredag då med herrarnas Super-G. Och sen så rullar det på här med både alpint och skikross. Bra helg. Väldigt bra. Jag gillar det. Behöver inte fundera på vad man ska göra, utan här har ni svaret. Mm. Vilket event ser ni mest fram emot? Störtlopp herrar. Enkelt och rakt. Ja, faktiskt jag med. Det är fin. Ja, men det är en liten highlight just Valgardena störtloppet, skulle jag säga. Kul att se på. Ja. Mattias, vad säger du? Det är svårt att välja. Är det kombination damer klockan två där på söndag? Nej, men alltså, storslalomen. Men sen ska jag säga flagga. Varför lite nej, det gillar jag inte. Men jag ska flagga för måndagen. Alltså, jag tycker alltså, parallellslalom är speciell. Men den parallellen har varit väldigt rolig att kolla på. Man har suttit lite så här bara... Ja, men de har haft ett hopp. Det har varit mycket action. Kvällstävling. Så den ska jag flagga lite för. Det kanske inte är favorit, men den har varit extremt kul att kolla på sista åren. Så missa inte den måndag. Nej. Anledningen till att jag sa så, vi är fortfarande lite sint eftersom både Tommy och Frida sa såhär, nej men kombi är ganska kul, och jag var såhär, nej. Det var kul att åka, men fruktansvärt att titta på. Det tar ju liksom 5 timmar av ens dag. Det är liksom, nej, det räcker inte. Det har sin charm det också, som VM9 om inte annat. Ja, min grej var ju också kombi, men jag vill ju slänga den i papperskorgen. Tyvärr, jag är ganska hård när jag säger det, men så är det. Med de orden så säger vi tack för att ni har tittat. Det är dags för oss att säga god jul. Tack så hemskt mycket Mattias för att du kom. Tack. Lisa, dig hoppas att vi får se igen eftersom du ändå är i krokarna, och givetvis också Hans. Den 27 december kommer ett specialavsnitt med Anna Sven Larsson och André Myhrer. Missa inte det. Men tills dess så säger vi tack för att du tittat och god jul!